Hallå! Hej! Hej, vad heter du? Simon heter jag. Och ringer ifrån? Växjö. Välkommen Simon. Längtar du efter tomten? Ja, absolut. Absolut. Vad berätta, vilka är ni hemma? Jag är med min pappa, min syster och pappas fru. De sitter och kikar på det nu, va? Ja, det gör de. Simon, då ska du få välja ett paket. Bara femman Ja. som har gått. Då tar jag nummer 3. Nummer 3. Vi lyfter ner den här, ska vi se. Simon i Växjö och... Du har vunnit en bil, Simon! Är det sant? Ja, det är sant! Kolla här! Tack. Nu ska vi se vad det är för bil. Det är en ID4 och den är värd 591 900 kronor. Det är du! Fy fan. Vad sa du? Ja, tack så mycket. Vad sa du för Simon? Nej, jag sa ingenting. Du, riktigt, riktigt grattis och god jul och hälsa alla dem där hemma. Ja, god jul. Tack ja, så mycket. Hej då.